Good morning. Thanks for having me to focus. Det är 21 januari och klockan är alldeles strax 10. Jag har ett möte nu klockan 10-11 och sen ett möte klockan 11 till typ 11:30. Så jag kommer vara lite MIA nu på förmiddagen, men efter det ska vi sticka och träna. Och i förra vloggen fick ni se mig köra ben och rumpa. Och otroligt nog så är det exakt samma pass vi ska köra idag, för att jag ska köra lite andra övningar. För förra gången fick jag stressa lite. Så idag tänker jag inte stressa. Jag kommer att köra allt jag vill köra och allt jag hinner köra. Så önskar mig lycka till på mötena och så ses vi. Alltså då liksom är det såhär inte bara i överkant utan det är... Mötena är överklarade och jag har lite panik. Nej! Fan uppdateras det, helvete. Jag köpte 2020 Harry Styles-biljetter till 2021, men det blev inställt på grund av pandemin. Och nu fick jag ett mail om att nu är det inställt helt. Eller blev fan flyttat för, så nu är det inställt helt. Så att jag ska få tillbaka mina pengar, men de har släppt nya biljetter tills nu. I år. Och den i juni. Och jag, där finns Golden Circle-biljetter kvar. Och Emil och jag, vi båda tycker om Harry. Eller jag lite mer än han kanske. Och jag vill ju jättegärna se. Och det finns Golden Circle. Men Emil svarar inte mig. När jag ringer honom så får jag bara det här. Bara, kan jag ringa upp om en stund med den? Så jag bara, nej, det finns inte tid för om en stund. För jag behöver svar nu. Men jag får helt enkelt vänta på att han svarar mig. Så under tiden, main time, så jag sno lite av hans proteinpulver. Kan ni svara på vem köper så här stor protein? Alltså helt ärligt, hur mycket protein behöver människan? Jag har beställt egen protein, för jag vill inte ha med mjölkprotein. Men det är mjölkprotein i den, så att... Så jag inväntar det, men under tiden som sagt så får jag snuff från honom. Klockan är 11:45 och jag är lite så småhungrig mellan frukost och lunchtid. Men jag tänker att jag ska träna innan jag gör lunch. Därav blir lite proteincheck. Jag måste också tipsa om världens bästa app. Den heter Habit. Och där i appen så kan du lägga in olika mål under dagen. Jag har till exempel så rengör ansiktet 2 gånger om dagen, ser jag på morgondagen, bäddar sängen, får in mina 10 000 steg. Jag har en där det står dagens träningspass och där skriver jag in vad jag har tränat och hur länge. Och under har jag tränat, så att den liksom, då har jag både att jag har tränat och vad jag har tränat. Sen har jag att jag ska dricka 3 liter vatten, ta mina p-piller och gå upp innan klockan 8. Och där kan man också ställa in vilka dagar man ska ha det som mål bra. Så... Habit, ladda ner, gratis. Jag har sån jävla träningsverk, för jag tränade armar, axlar igår. Och dagen innan det så tränade jag rygg. Men idag, booty and legs. Det här är ju strugglet när man bor i en lägenhet som har 2,78 takhöjd. Men man är 1,70 lång. Hur fan, alltså liksom... Det här är min bästa vän. För jag som undrar var min tröja kommer från. Hår. Det är väldigt onödigt att man ska ha en sån god smak när jag klunkar. Emil tycker min lilla dusett är rolig. Men det här är vad jag tar för kosttillskott på morgonen. På kvällen tar jag magnesium och mitt B12. På morgonen tar jag, det här är enzymer från min mage och tarm. Jag vet inte om det funkar, men jag tar den. Det här är min veganska omega 3. Det här är min zink. Och det här är en annan tablett som jag köpte för huden. Men jag har tydligen zinkbrist, säger min hudterapeut. Så jag tar en extra liten zink. Och tydligen så hjälper det inte. För hon tycker fortfarande att jag ser ut som jag inte äter tillräckligt mycket zink. Så det är vad jag tar. Jag älskar den här lusetten. Men jag ska få hem för kvällar också, för det är så jävla simpelt. Gott. Ja,
Dagens träningsoutfit består av den här t-shirten från Nelly, storlek XL. Jag har en sporttopp från I Can I Will. Jag vet inte när jag köpte denna, men det var ett tag sedan. Och sen har jag ett par tights med en sån liten scrunch också från I Can I Will. Och min lilla keps från Nike. Jag har bara satt upp mitt hår med en bulle. Och sen Converse och jacka på väg till mitt. Så det blir typ samma koncept som förra vloggen. Fast förutom den här gången kommer jag lägga till lite Bulgarian split squats med step-ups. Istället för benpress kommer jag köra knäböj. Och sen hip thrust och RDLs med hantlar. Men jag är också så sjukt, jag är förbannad, för jag har spenderat typ en månad med att spela in i TikTok när jag tränar. Och den laggade när jag laddade upp den. Och nu har jag gjort den till en live, alltså video, men alltså... Den laggade så mycket, och jag blev så ledsen. Jag spenderade så många dagar med den. Nu måste jag börja om, tror jag. Alltså... Jag var nyss och handlade lite inför... Oj, den här syns fin. Well, jag handlar lite inför kväll. Jag är nu ska testa att göra en riktigt jävla bra mock av något slag. Så jag köpte sugar snaps. Såna här som jag aldrig använt innan. Pak choy. Skitgott i wok. Sen så handlade jag lite ingefära. Lime, risvinäger. Oyster sauce. Visste ni att ostron räknas som veganskt för att de inte har en chans? Okej. Okay. So don't come for me. Hoisin sauce, zucchini, avocado, sesamfrön, vårlök. Och sen köpte jag lite tuck ikväll och blomsterjord. För jag ska plantera om en växt i en annan kruka. Till lunch tänkte jag göra en soppa av lite allt möjligt. Jag har purjolök, morötter, chilipeppar, potatis, lök och vitlök. Och kikärtor, imatfärs och imatgrädde. Allt jag kommer göra är att jag ska ugnsrosta alla grönsaker eller ugnsgrilla dem förutom potatisen. Och sen ska jag även ugnsrosta kikärtorna på typ 200 grader i 35 minuter. Och så här blir resultatet. Jag skojar bara, ni ska få se. Minuter i ugnen. Alltså jag vet knappt om man kan kalla det här lunch längre eftersom klockan är 15:45. Men så här blev min soppa. Och innan någon kommenterar att det inte är bitar. Jag vill inte ha bitar min soppa. Jag vill att den ska vara slät, den ska vara krämig. Jag vill ha den precis så här. Jättegott. Alltså det här är så roligt att laga. För att varenda gång jag lagar det smakar det alltid olika. Och så här kombucha. För det är bra för min... tarmflora och bakterieflora, inte tarmflora, bakterieflora, bara för min tarm. Det är ändå fredag, jag är fräsch upp, men jag känner mig lite snygg, lite
inbjudande. Jag säger inte att jag är ful, men jag känner mig inte på topp. Och jag gör den här vloggen i samarbete med Lyko. Så den här delen av videon kommer då vara betald marknadsföring med Lyko. Jag har beställt hem nya sminkprodukter som jag aldrig har testat. Från märken som jag dock har testat från innan, men inte just dessa produkterna. Så vi går igenom allting innan vi börjar. Först och främst har jag en ny palett. Det här är Anastasia Beverly Hills. Den heter Primrose. Alltså, älskar förpackningen. Och den har då, jämfört med deras tidiga paletter, även två stycken ansiktsskuggor. Som jag dock inte har hört så skitmycket bra om. För att den som är tänkt för bronzer är väldigt, väldigt orange. Och det passar bara till en viss hudton. Men jag är då mest intresserad av ögonskuggorna. Och så här ser de ut. Jag tycker liksom det här är den perfekta day to night paletten. För den har en ljusbrun, en mörkbrun, lite mörkare lila. Jag har lite skimmer. Alltså den har det mesta. Plus den här lite mer brun orange skuggan. Och en skugga kanske. Du kan använda detta till vad du vill. Sen tycker jag det är skitkul att Lyko har fått in Iconic London. Jag har testat deras setting spray förut. Var med att testa mascara. Och jag beställde tre produkter då. Jag beställde deras Precision Duo Contour Pot. I nyansen Medium Shadow. Vi får se om de matchar min bleka kropp. Jag hoppas det. Sen har vi deras Sheer Blush i nyansen Rosy Riot. Och sist men inte minst har jag en Glaze, tror jag det står, Glaze Crayon i nyansen Champagne. Här har vi Contour Dune. En sån dubbelskugga. Nu ska jag försöka inte... Jag tror det översta är puder. Och det nedersta... En kräm. Tror jag. Lite osäker. Vi får helt enkelt testa. Här har vi rougen. Om man ser färgen på framsidan och baksidan. Den ser verkligen ut att vara perfekt. Och sen har vi själva Glaze Crayon. På ena sidan så har den en krita. Alltså en krämskugga. Och på andra sidan har den också det här fantastiska skimmert. Krämskimmert. Som jag tänkte smaka på hela locket. Jag glömde ju det bästa från dem. Det här är deras Brow Silk Kit. En brow silk. Och en brow brush får man med. Fancy. En jättestor tandborste ser det ut att vara. Sen har jag deras då brow freeze eller brow silk som de kallar det. Alltså typ en tvål för brynor. Så soap brows. Och den sista typ av sminkprodukten jag har är ett från Anastasia. Det är ett matte lipstick i soft touch. Jag har testat deras läppstift tidigare, men jag har inte testat den här färgen. Och jag hoppas att den är lika fin som den sidan. Oh my god! Kolla! Alltså, om inte det här är den perfekta ljusa, beige, rosa färgen så vet jag inte. Och jag har beställt en läpppenna från Bobbi Brown i färgen Coco. Nej men alltså, ja. En brun läpppenna. Ja. Jag har beställt en till grej för Lyko, men jag tänker att vi ska ta det i slutet av hela den här looken, eller hela den här get ready with me. Och jag tänkte faktiskt att vi ska börja med att fixa brynen innan jag smakar på en bas. För jag har ju som ni såg inga basprodukter, det vill säga foundation, primer, concealer, men jag har krämbrush och krämbronzer. Så att vi börjar med bryn. Och sen går vi vidare till bas. Så för att kunna använda den här brow silken så behöver du en vätska av något slag. Jag tar alltid setting spray för att jag tycker det funkar skitbra och det gör att det håller lite bättre upplever jag. Men innan vi startar så har jag en rabattkod. Aveklev 15. Ge er 15% rabatt på Lyko hemsida i en veckas tid. Med några få märken som inte går att använda den här koden på. De skriver också här under i bilden. Nu sätter vi igång. Det stod faktiskt på förpackningen att man inte måste ha den blöt. Men jag kommer ha den blöt. Så jag tänker att jag testar spraya på borsten. Så typ. Och sen... Ser ni? Plockar den upp produkt. Fast det ska inte ljuga. Det känns lite onaturligt med den här tandborsten. Jag hade nog kört på en liten spoolie brush som jag normalt brukar. Men nu ska vi använda det vi får. Nu kommer jag ta änden på borsten och bara trycka fast brynen. Jag kommer ta en tops och försöka få bort det mesta av den överflödiga produkten runt om. Men alltså det var väldigt lätt att applicera. Det var alltså, förutom att borsten var lite otymplig så tycker jag produkten... Så än så länge bra ut. Den har inte riktigt torkat än. Så jag tänker att jag ska göra mitt andra bryn också. Och så ser vi hur brynen ser ut
de har torkat ner matta. Foundation är klart och min hud är lite sådär just nu för att jag gjorde dermaplan för några dagar sedan. Så att den är lite halvt hår, vill börja flagna lite. Så just ignore that. Brynen har fått sitta nu. Det enda jag är lite så fundersam över är att produkten torkar inte. Alltså den är fortfarande klibbig, men den har hållit brynen på plats. Alltså de har inte rört sig sen jag placerade produkten, så att produkten funkar ju. Men jag är inte van vid att det blir, att den fortfarande liksom är fuktig. Jag går alltid in med bronzer rouge innan jag lägger concealer. Jag tänkte att jag ska testa Iconic Londons Precision Duo först. Har vi lite produkt. Kör vi. Och det här är då inte en bronzer utan en kräm contour. Så det kommer inte bli varm av denna som du ser, så den gav en jättefin färg, men den är ju väldigt, väldigt kall. Så jag hade gått in med en puder, en bronzer, ovanpå denna scen när man har satt hela ansiktet. Men jättefin. Och så enkel att blanda ur. Den här färgen var faktiskt perfekt till mig. Jag tror även att jag kan ha den när jag är lite mer tänd. För jag brukar oftast ha lite brunnetonsol på mig, men inte idag. Den får ett såklart godkänt. Inga problem med den överhuvudtaget. Väldigt smidigt också om man nu vill ha en krämkonto och en puderkonto med sig. Och bara ta med den här lilla kompaktprodukten. Nu till rouge. Och det här var då i färgen Rose Riot. Lite åt det ringigare hållet. Alltså jag trodde att den skulle vara mycket tjockare konsistens. Men den tas upp väldigt snabbt av borsten. Ska vi se hur den applicerar. Ja, den här färgen var också så bra till min hudton just nu. Lite ljusare rosa. Gav inte jättemycket färg. Men sådär lite perfekt no makeup makeup look. Alltså det här skulle nog vara en jävligt bra produkt om man bara vill vara lite rosig men inte så sminkad ut. Vilket många vill. Jag gillar på dock. Nej men alltså den här funkar hur bra som helst. Hello. Inga klagomål på den. Nu ska jag gå in med concealer och pudra hela ansiktet. Och så kommer jag tillbaka. Så är det dags för ögon. Jag gjorde min näskontor med skuggan från Duo Compact Precision Duo-produkten. Funkade hur bra som helst. Väldigt, väldigt, vad ska man säga, lagom med pigment. För normalt när man kan köra vissa kontorskuggor så blir det sjukt mycket. Det är jättesvårt att blanda ut. Men nu håller jag på och baka lite som ni ser. För att få mina skuggor och highlights korrekt. Som jag kommer att borsta bort. När vi har gjort ögon. And speaking of eyes. Här har vi godingen. Jag tänkte inte göra någon alldeles för invecklad sminkning. Utan jag kommer nu hålla mig till lite skimmer och lite varma bruna skuggor. Men innan det så tar jag bara lite concealer och primar mina ögonlock. Det här är så viktigt om du vill ha en look som håller hela dagen, hela kvällen. Och även som poppar mer än du kanske är van vid. För om du inte använder någon form av bas, det vill säga primer eller concealer på ögonlocken, så kommer inte färgerna att prestera på det sättet som kan prestera. Även mina ögonlock hatar mig just nu, för jag gjorde även dermapen på dem. Jag kommer börja gå in med skuggan Mango, vilket är en liten peachbrun nyans skulle jag kalla den. Och denna kommer jag bara applicera i hela globen. Jag kommer ta skuggan Rouge, vilket är en mörkare brun-röd skugga. Den här kommer jag lägga typ i yttre tredjedelen av ögat. Och liksom packa på från hörnet upp till globlinjen. Och sen så kommer jag börja från mitten och ta det överflödiga pigmentet och blanda in mot inre ögonbrån. Nu kommer jag ta lite av den Claret, eller vad det nu uttalas, en lila. Jag placerar den precis i yttre hörnet för att fördjupa ögat lite. Nu till nederfransraden kommer jag köra Rouge. Och den applicerar jag bara från ytterkant till innerkant. Och det viktiga här är att du verkligen connectar skuggorna i hörnet så att det inte blir ett glapp däremellan. Så bara se till att sudda, blanda. Och nu kommer jag ta lite av Honey, vilket är en ljusbrun. Och börja blanda ut det jag applicerade i yttre ögonbrån. Och här går jag bara precis vid linjen och inte för mycket tryck. Nu kommer jag gå in med den här, vad heter den, Glaze Crayon från
Iconic London och börja använda den lilla krämskuggskritan och applicera mitt blocket till inre ögonbrån. Kommer jag ta Sparkling Amber med mitt finger? Nej. Wow. Oj, jäklar. Jag så tänkte att det här skulle bli en liten enkel ögonlook. Det sköt ju sig. Och nu kommer jag ta lite av den andra sidan. Den riktigt sparkling, krämiga nyansen. Och denna lägger jag i ögonbrån. Och blandar försiktigt ut. Jag hade klarat mig att leva utan den här kritan. Men den där krämskuggan. Wow. Nu ska jag göra exakt samma sak på andra ögat. Då var ögon klara. Och det sista steget vi har är läppstift från Anastasia Beverly Hills och läpphenna från Bobbi Brown. Jag kommer börja med att bara outlina mina läppar. Alltså jag skulle säga att det här är den perfekta läpphennefärgen. Och på toppen, Soft Touch Lipstick. Och här har vi då min slutgiltiga look. Och vi måste välja två favoriter. Så är det Precision Duo från Iconic London. Jag älskade krämkontorn och jag älskade den matta skuggan. Och sen läpphennan från Bobbi Brown. Alltså den var så fin. Så som sagt, avveckla 15, 50% rabatt i en hel vecka. Med några undantag på vissa varumärken. Jag sa tidigare att det var en till grej som jag vill visa efter jag har klart min smink tutorial. Och den kommer här. Det här är Lycos Smell Yeah Parfum Kit för kvinnor. De har två varianter, herr och kvinna. Jag tog kvinna. Och det kanske ni inte visste med mig, men jag är en parfymälskare. Och det här kitet kan man då köpa för 4,99 på Lyco. Och det funkar så. Att du får hem 7 stycken parfymprover från 7 olika företag. Och det här är då ett sätt för dig att testa flera olika nya parfymer och hitta din doft för 2022. Och när du har beställt ett kit så kommer du få ett mail med en kod som gör att du för enbart 1 krona kan beställa en av dina parfymer här då som du har fått hem i full size. Så att du får chans att lukta på 7 nya parfymer och sen så får du för endast 1 krona att beställa hem en av dessa parfymerna i stor storlek. Så jag tänkte gå igenom dofterna lite snabbt. Jag är dock sämst på uttala namn, men den här kommer från Versace. Dylan Turquoise. Sen har vi Clean Classic Pure Soap. Hugo Boss Descent. Escada Summer Festival. Hugo Boss Alive. Lacoste, den heter L1212 Rose. Och sist men inte minst så har vi Oscar De La Renta Alibi. Tack så mycket till Lyko som vill samarbeta med mig ännu en gång. Nu ska vi vänta på Emil och sen ska vi laga asiatiskt. Lite ändrade planer. Vi blev så fucking hungriga. Så vi bara, men vi beställer något att äta istället. Vi ska ha thai-mån. Vi beställer borgare. Borgaren ska vara 50 minuter. Så jag bara, så nu. Jag har redan smakat dessa på Instagram. Det är de nya pecorino cheese rolls. Båda. Ja, både jag och Emil tycker att de är lite smaklösa. De är goda. Men som ni ser också är de väldigt, alltså de är rätt ljusa. Om man jämför med ostbladar. Men jag tycker också att pecorino är lite kraftfull just. Väldigt salt. Jag önskar att de var mer salta och mer ostiga. Men kommer jag äta hela påsen? Ja. Men jag föredrar varandra. Alltså klockan är strax 9. Vi beställde mat 7:15. Och vi fick den nu. Too hot to handle. Och vi har beställt mer mat. McDonalds. Andra beställningen. Det här, my guys. Klockan är 11:45 och det är dags för oss att gå och lägga sig. Nina avstörar hos vår glömma att använda koden AVKB15 hos Lyko. Vi får 50% på allt förutom vissa varumärken som skriver här i bilden. Tack om du har kollat hela vägen hit. Jag hoppas du får en fantastisk dag och att du vill ha sett snart igen.